Utanför Boda ligger Styggforsen. En plats som jag hört mycket om men aldrig besökt. Nu är det dags. Jag ska få guidning av Lotta från Green Owl Travel. Ett företag här i trakten som är proffs på att anordna turer i skog och mark runt Siljan. För stora och små sällskap, barn och vuxna. Så jag är i trygga händer när jag nu äntligen för första gången i mitt liv ska få uppleva Styggforsen. Så du liksom tar det lite lugnt i skogen? När jag går så går jag för att komma fram. Ja. Det är skogens tottenpåle brukar jag kalla det för. Jättefina insektsmärken. När ett träd har dött så kan det stå uppemot 1000 år. Kallas för 1000-årsträd. Det finns två anledningar till varför det heter Styggforsen. Det finns säkert fler kanske, men två officiella. Dels att det var styggmannen djävulen som kontrollerade vattnet och öste ut vattnet. Och sen då att man inte kunde kontrollera det överhuvudtaget, att man använde sig av det. Och sen hade vi ju Carl von Linné, som gjorde sin dalaresa 1734. Han missade Styggforsen. Jaha. Men hans blomma är här, Linnea. Jag tittar på fasen. Lilla blomma. Varför? Och här så finns det en nyckel till jättarnas dörr, eller till trollens dörr. Va? Vi får leta lite. Oj. Vi får se om vi hittar den. Mm. Den är liksom här. Den fanns. Nej, men där! Menar du på allvar? Du är allvarlig i dina... Jaha. Oj, jaha. Mm. Ett bara blod. Och här så har vi kommer han mot åtfön ikväll. Kanon, vad snällt. Men det är inte bra att stänga dem när det blir natt och alltihop. Ja, okej. Okay. Jaha. Alltså, du är inte den första filmaren som är här. Nej. Du är i gott sällskap. 1959 så var det en annan filmare för dig som till och med gjorde en film som blev Oscar-nominerad. Alltså jag säger inte att det är inte är ja, men det man vet aldrig. Nej. Det måste ha varit Ingmar Bergman. Jajamensan. Jajamän. Sjunde inseglet var det inte. Nej. Det var Jungfrukällan. Ja. Då ska vi se. Nu är planen att vi ska ta oss härifrån och upp dit. Eller hur? Mm. Upp. Så vi fortsätter. 100, vad sa du? 181 trappsteg. Ja, alla som räknar trappstegen får fika. Nu gick det ju väldigt smidigt. Du har gjort det här förut, eller? Jag är alltså i Styggforsen utanför Boda i Rättvik och får en guidad tur av Lotta från Green Out Travel. Och nu håller hon på att göra kaffe och jag ska hit på en pinne så jag kan grilla en bulle på. Frågan är om den här är för kort och frågan om hon också vill ha en grillpinne. Ska du också ha en pinne? Ja, ska det vara. Till pinne. En gång när jag var liten och gick på lågstadiet tror jag, så här åt man ju risgrynsgröt med kanel och socker. Mm. Jag gjorde skola på 80-talet. Och en gång så hade mattanterna blandat salt istället för socker. För jävlas? Ja. Nej, men det var en olycka. Jaha. Och så stod jag så här och alla barn lassade på.
Och vi fick lov att äta upp det. Vi satt där och grina och åt. Och hade längtat efter den där gröten med socker och kanel. Och så var det salt. Och satt där och... Ja, det var inte så mycket att göra. Det var bara att äta. Jag känner för att bada. Gör du? Mm. Ja, men du, innan du hoppar ner här så måste vi ha en kniv. Jaha. Mm. Superviktigt, för om du hoppar ner här, då kommer näcken att ta dig. Om Nej. Du inte stoppar ner en kniv. Jaha. Så jag stoppar ner den här. Okej. Okay. Sen är det bara fritt fram och hoppa i och bada. Jag ångrar mig, tror jag. Jag känner att tiden rann iväg här. Så att, ja, nej, men, ja, men ja, det är bra att veta till nästa gång. Ta med en kniv nästa gång. Ja. Så... Näcken och troll och rondor och jättar och allt möjligt. Ja, precis. Och sen framförallt i Rättviksskogen har vi ju mörksuggan. Den mörksuggan är ju... också. Ja, mycket att hålla reda på ja, här. Alltså mörksuggan, vi måste ju dra oss hemma snart, för den äter ju inte bara barn, utan den äter alla som vistas skogen nattetid. Mm. Jobbigt i Rättvik, men otroligt trevligt har det varit. Ja. Hörrni, jag har hängt med Lotta från Green Owl Travel hela kvällen här vid Styggforsen, Boda kyrkby. Och det har varit jättekul. Mm. Tack så hemskt mycket för att jag fick vara med. Ja, tack så mycket. Jag kan bara tipsa er om att göra det här. Pröva Styggforsen eller något av dina andra äventyr. Så, ja, det var fantastiskt trevligt. Och gott. Ja, gott. God, jättegod bulle var det. Så nu, och kaffe. Men du, de kör moppe här i skogarna. Ja. De vet inte om att mörksuggan kommer att ta moppe för eller det är därför de åker hem, tror jag. Lotta är en enastående guide. Jag fick baka bullar över öppen eld och så fick jag en inblick i människornas historia kring Styggforsen. Men också så fick jag ju veta hur man ska handskas med trollen, jättarna och mörksuggorna. Styggforsen är en mäktig och magisk plats som passar både stort och smått folk.